Hold on. Kan du göra ditt mesta vilande? Du måste gunga för att du inte stanna. Nej, det var fusk det där. Du måste gunga. Du stannar och sen tar du. Ja, kom igen. Bra. Likadant. Kom igen. Där, snyggt. Snabbt. Bra! Kom igen nu! Kom igen Edwin, likadant! Bra! Yes! Lätt! Snyggt! Bra! Lätt! Kom igen! Bra! Snyggt! Kom igen! Yeah. Kom igen! Ja! Lätt! Där är din! Kom igen! Håll i! Bra! Perfekt! Oj vad lätt! Snyggt! Bra! Snyggt! Bra, lätt! Bra!